Hej mina kära vänner och välkomna tillbaka till en ny vlogg här på kanalen. Idag ska jag storhandla och ni ska såklart få lov att följa med. Disclaimer, jag vet att mitt smink ser hemskt ut, men jag testade en mineral foundation och jag har aldrig haft en så här ful bas i hela mitt liv. Jag vill även uppmärksamma att jag har färdiga dokument nu med inköpslistor plus recept på vissa maträtter som ni kan få tillgång till. Jag kommer att länka båda dokumenten nere i beskrivningen. Det finns ett för vegorecept och ett för kött, fisk, fågel. Och som jag har sagt innan så är det här levande dokument, så de här kommer liksom uppdateras med åren. Så fort jag liksom har en ny maträtt som jag har lagat så kommer jag lägga till det i dokumenten, skriva inköpslista och förhoppningsvis också skriva ett helt recept till det så ni kan kolla in det. Och det kommer även komma shorts på när jag lagar de här maträtterna efterhand. Så här har ni en översikt på allt. Vi börjar med det frysta för jag måste sätta in det för det är så sjukt varmt. Vi har två förpackningar med sån här magnumglass. De här är så jävla goda. Det är mina och Sebbes favoriter. Det var två för 75. Vi har wokgrönsaker. Tre förpackningar med kyckling. Den här glassen var på extra pris. 19,90. Den här sorten caramel är skitgod. Vi har majs. Vegobitar, bönor. Vi har twister, jag har inte testat den där tropical. Har velat göra det skitlänge så jag köpte en sån. Och sen så var det två för, jag minns inte riktigt, på de här Snickers glassarna. Sebbe vill ha såna. Det tar ju alltid mindre plats att bara lägga dem så här utan förpackningarna. Så vi kör på det. Jag tycker också det är skönt att bli av med alla kartonger, så kan man bara gå och slänga det direkt. Så slipper man hålla på och gå och slänga så här dagligen hela jävla tiden. Då går vi vidare, ska vi köra typ här. Här är 15 stycken såna här samnudlar. Sen har vi 4 förpackningar med spaghetti. 4 stycken förpackningar med den här pastan. En sån här big pack med äggnudlar. Vi har lite städgrejer. Disktabletter. De här tycker jag är de bästa faktiskt. Och sen såna här till toaletten. Vi brukar aldrig ha såna här. Men det luktar äckligt på vår toalett. Så jag tänkte att det här skulle hjälpa. Det här är till helgen. Jag och Sebbe ska äta pinsa med burrata och lite annat på. Så jag köpte varsin. Det här är typ priset av hela månadshandlingen. En sån här. En dyrare än kokain för fan. Vi har 2 stycken falukorvar. Sen här har vi oregano och dragon. Det var de kryddorna som har tagit slut. Fläskfärs. Sen har vi en förpackning med cornflakes. Och en med Sebbes favoritflingor. Extra pris på potatissallad. Det här är Sebbes favorit så jag köpte den här till nästa helg. Vi har vitlök. Vi har 2 förpackningar med gul lök. Vi har citron också till pinsan. Rädisor. Vi har gurka. Massa potatis. Färskpotatis. Basilika. Vi har morot. Jag köpte en katsand. 2 stycken toast. Sen kan vi gå ner här igen. Jag köpte handkräm och fotkräm. För de har faktiskt tagit slut och det här är mina favoriter. Den här använder jag ibland till fötterna också. Den är så här jättefet, skitbra. Och sen den här är också till fötterna jättebra och lite exfolierande. Sen har vi 2 stycken av den här body lotion som är skitbra om man har så här knottror på huden. Ta bort det totalt. Den här är också lite exfolierande. Vi har bulgur, sen har vi lite ost, vi har 5 stycken tonfisk. Vi har 2 stycken så här mandarinklyftor. 3 stycken aprikoshalvor. Och 2 stycken så här pineapple, vad heter det? Ananas. Ursäkta mitt svettiga jag, men det blev typ så här 10 grader varmare
Från att jag liksom gick ut och satte mig i bilen tills jag var framme på Lidl typ. Men en sak som jag älskar, det är att ha queso eller kvarg. Dock lite svårt med kvargen just nu. Men i alla fall queso eller kvarg och så såna inlagda frukter. Det är så jävla gott. Jag älskar. Perfekt så här snack, litet kvällssnack. När man blir sugen på någonting sött. Så med det sagt så köpte jag två stycken queso. Vi har mozzarella, det här är också till pinsan. Smör till macka. Vi har parmesan, vi har tomatpuré, lite kycklingbuljong, två stycken kaffe, det var två för 99. Shit, bra pris. Remoulade. Vi har ketchup, vi har yoghurt till Sebbe. Sex stycken i mat, fyra stycken i kaffe. Fyra stycken passerade tomater. Nu börjar jag komma här lite från sidan. Vi har två stycken lätt majonnäs och sen en förpackning med soltorkade tomater. Här är pistagenötter, det är också till pinsan. Den här sylten är jättegod. Forest berries. Det är typ så här drottningssylt, men just den här från Lidl, jättegod. Perfekt till typ pannkakor eller våfflor eller något. Eller som marmelad på macka. Och sen har vi aprikosmarmelad också. Cheese crunches. De här kostade 19,90 så jag köpte sour cream. En onion, jag köpte saltade och grillchips. Sen har vi så här Cola Next. Vi har två förpackningar med Pepsi Max. Väldigt mycket fokus på att dricka. Men det är viktigt för att få i sig vätska när det är varmt ute. Och jag har väldigt svårt för att dricka vatten. Så jag behöver liksom sånt här. Och Sebbe är typ likadan. Så vi har läsk. Och sen så köpte jag två stycken Fun Light. För det var 2,45. Iced Tea Peach. En Love. Den är jättegod. Den dricker vi på just nu. Och så köpte jag Mango Mania. Inte testat. Tänk att den kan vara god. Sen så köpte jag tre stycken sådana här Zero. De här ska vi inte testa än. För jag och Sebbe ska testa de här i livestream. Men jag har hört så många snacka om de här. Så jag kände att vi måste testa dem. Och sen var det en av er som skrev att jag skulle frysa in den här päronglass i sådana här glassgrejer. Och det smakade som pigelin. Så det ska jag göra sen när vi har testat de här. Jag ser fram emot att testa att göra glass på den här. Men det är päronglass. Vi har Taste of Energy Drink. Och sen den här är jag också taggad på. Fizzy Candy, jag älskar såna här godisar. Jag vet inte riktigt om jag typ så här glömt någonting. Ja, det är svårt att komma ihåg vad jag har visat och inte visat. Men där är två förpackningar med ägg i alla fall. Och jag tror att det var allt. Jag köpte en annan sak också. Det här tillhör ju kanske inte riktigt månadshandlingen. Men jag var på Lidl. Och jag har sett i deras reklamblad att de hade det här den här helgen. Eller den här veckan menar jag. Och det här behöver vi till vårt badrum. Så jag köpte en sån här stång som man sätter i duschen med tre hyllor på. För den vi har haft i vår förra dusch, det är typ en sån här hylla som står. Och den funkar inte i vår nuvarande dusch för att den duschen vi har nu, den lutar. Så hyllan står liksom så här snett. Och lutar just nu så vi kan inte ha den mer. Så såg jag den här och tänkte det här är ju skitbra. Så jag hoppas att den funkar. I vårt badrum. Jag har tyvärr inte mätt innan. Men ja, det var dumt. Men jag tror att det ska gå. Jag ska ju alldeles strax fixa i vårt badrum. Och det kommer bli en hel vlogg. Så glöm inte att prenumerera. Så att ni inte missar den vloggen. Det var inte så mycket grejer den här månadshoppingen som behövs liksom. Skäras upp och hackas upp och
frysas in. Utan det är egentligen bara vitlöken, gullöken. Vi har en lite så här parmesanost som behöver rivas. Och sen den här goda osten ska också skära upp och frysa in. För att vi äter inte alltså så här ost jätteofta. Det är någon gång ibland på helgen vi har det liksom som pålägg ibland. Men så här mitt i veckan så går det inte åt så mycket pålägg i vårt hem direkt. Så jag tycker om att köpa de här stora för att det blir billigare. Men sen kanske skära upp den i 4 bitar och frysa in och plocka fram. Jag stänger inte igen påsarna helt, utan jag så plattar till dem och får ur all luft och sen stänger till dem. Så tar de liksom inte lika mycket plats i frysen. Jag gör alltid såna här lite hack in i. Jag använde ovansidan av kniven denna gången. Så att man liksom så här lättare kan bryta av bitar av löken. Vitlöken är lite tråkig att göra med. Det är ganska mycket att skala. Gud, den här var jättehård. Alltså ni vet när man så här kan liksom knäcka till dem så att skalet går av lättare. Det här går typ inte att göra med de här. Hård som en fucking sten. Jag kom ju på att jag glömde ju bort att berätta hur mycket allting kostade. Som vanligt så kör vi en liten tävling. Gissa nere i kommentarerna hur mycket ni tror att allting blev. Det rätta svaret är 3628 kronor. En sak som jag tycker är så himla skönt också med att så här fixa allting så här samtidigt efter jag har handlat, det är att det blir liksom inte så här många gånger jag behöver gå med sopor senare. För finns det någonting jag hatar så är det att slänga sopor. Så här är liksom allt ihopa samlat och sorterat och redo att gå och slängas. Som sagt så var det inte så jättemånga grejer som behövdes fixas idag. Det mesta var liksom så här färdigt redan. Recepten på det som jag har handlat till den här månaden kommer komma i dokumenten. Och det kommer även komma shorts här på min YouTube-kanal på hur man tillagar allting. Så håll utkik. Och glöm inte att prenumerera. Jag hoppas ni har tyckt om den här videon, så ses vi i min nästa vlogg. Hejdå!